Okej, nu får vi se resultatet på det här avsnittet. Avsnitt 33. Costumes. Och vad är det här då? Costumes. Gulbrix has got level city hero and the level complete. Tvärtom. Alltså, jag gillar inte min familj så mycket. Jag är så många som gillar sin familj, men det gör inte jag. Min familj är ganska jobbig. Vänner är mycket bättre än familj. Nu lämnar vi. Med den här musiken. Oj. Under här. Det är Vinny. Hey, great stuff, JC. Nah, it was nothing. I want you to know you're my go-to guy now. I really trust you. Aw, thanks, Vinny. And now I can finally get that private buyer off my case. Time to arrange a meeting. I'll be in touch afterwards. What a Rex! Vad elakt. No, all I need to do is follow you to Rex Fury. What could go wrong? Arwana. Närifrån 2011. Natalia! I told you I trust you to find my dad, Chase. Don't you trust me? Yes. What? I'm kinda... Look, I know you've got cops keeping tabs on me. Nah. You do? I mean, what? I haven't arranged anything like that. I'm somewhere I need to go, Natalia. Don't pretend, Chase. I'm at the hospital, and I can see them watching me from across the road. Va? What do they look like? Well, really smartly dressed for cops. They're wearing black suits. Va? They're standing by an unmarked stood van into standing. And a limousine. They're not cops, are they? No. I don't think so. And now they're coming towards the hospital. Chase? Oi. Yes? Help! Natalia? Natalia? Really? This again? Sjuk, jag sitter ganska nära ändå. Jag gissar på det är från 2012, men det... Det var inte som... Eller jag har ett sjukhus var det från 2006. Fast jag gissar på att det inte är så gamla. Jag tror att allt gammalt är lite gammalt som jag. Förstår jag. Här är det. Där är de! Det där är inga cops. Yikes. Things really went from bad to worse. Yikes! Help! Help! Där. Wee! Men. Oj, det där är ingen orm. Det är våran slang. Det är så de har sagt när jag var liten kollade jag på Rafa Kalle och mysteriet med den försvunna brandslangen. Då hände det att brandmännen tror att det är en orm och så började Kalle spruta vatten ur den och bara brandmännen, nej, det där är ju ingen orm. Utan de har hittat slangen till sin brandbil, den är helt borta. En annan sak som de säger är vad brandmännen heter. Hosso, Hasso, Misso, Helga. Det tyckte jag också var jätteroligt när jag kollade på det. Ja, de här brandmännen är väldigt roliga.
What do you think, man? Det är också en sån grej, man måste öppna på utsidan om det är en kallskåper. Var kommer det därifrån? Taket! Men en sån här borde jag använda. Dynamit! Stores all its huge fires. Huge fires. Good. Not. Okej, vi lägger i den här. Inte stå här. Oj då! Det där är inte så bra. Oj, oj, oj. Blåstan ser inte fint. Erik Elefant. Ska jag köra det här? Några elever, tänker jag mig att de är... Hur bra som helst. Jag gillar verkligen elever så mycket, men vissa gillar jag inte jättemycket. Som till exempel Mark. Snackar engelska bara. Kan inte lära sig svenska. Då går det 7F. Det är en som jag inte gillar. Han var åtminstone den sämsta killen. Från Noah till Mark och det. Så är det. Hosso, Hasso, Misso, Helga. Ja, jag borde nog ta med en till. Fläktarna ska stängas av. Det här är alldeles psykiskt. Chase har rätt. Mental är psykiskt. Oj, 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 de här får inte vara här. You're not allowed to be here. Stop messing around and rescue me, Chase! I'm trying! You ain't kidding! There's no way to climb up there. But... Den sa han exakt som Ellie. Oj, vad högt. Där! Nej, den kan vi inte stå nu. Ellie, I think I'll need another favor soon. What is it this time? Does the department have a safe house anywhere? So people are after Natalia. So she can't go back to her own place. All the safe houses are booked up, I'm afraid. Chan's guys are in there calling each other out. But, if she doesn't mind couch surfing, she could stay at my place. Is it
it safe? I've got a big dog, although the only way he'll help is if the bad guys are allergic to him. Well, it's better than sharing with one of Chan's guys. Thanks again, Ellie. Not a problem. I'll head there now. Do you need backup? No time. I can handle this. The one is yours of Chan. Okej, så det ska jag klättra upp. Tror inte jag kommer vara med Chan mer. Men han måste ju arresteras för Dambis skull. Jag jobbar för Chan, Chan jobbar för Vinny och när jag märker det så om jag märker att Vinny jobbar för Rex så lämnar jag Chan. Och jobbar för Vinny också. Det låter roligt. Den här musiken är ganska bra. Det här kan man inte göra i verkligheten. De slår ihjäl! De slår ihjäl! Åh nej, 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 låt inte mig slå ihjäl mig. Eller jag... Slår ihjäl mig, inte ihjäl mig. Jag är för bra. Jag kan inte, jag tror. Den där räddningshelikoptern till Coast Guard och är från 2008. Den är inte sjukhushelikopter. Det är den inte. Nu har vi det.